Jag har sett dem. En rör sig där, ganska till höger. Ja, de var många och runda. Ja, jag har sett. Du ser, han kommer här med mig. Det är två stycken, tror jag. Ja, det är det. Gör det, gör det. Det var många som gick på en linje över Träskullen. Då var det någon som stack ner från Träskullen. 3-4 stycken hitåt. De gick ungefär rakt med som de får kulla här. Vad sa du, mot vår? Ja, hittat. Alltså de hit nu. Men jag vet inte om de stängde av innan. Men det är några på väg hit i vår förträng här. Ja. Rakt ner. Ifall vi börjar backa kommer vi backa rakt upp. Yes. De kommer ner. Vi har rörelse rakt neråt här. Var beredda. Vi tar oss att rörelse ner i terrängen rakt ner här. Så var på beredda. Jonsson, vi drar sig ett rörelse ner i terrängen till ditt vänster här. Klockan 11 ungefär har vi sett rörelse. Upp, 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 upp! Hjälp honom! Hjälp honom! Upp och skjut! Ifall... De där, 3, 4 stycken där. Ja, vi går upp, kom igen, kom igen. Ser inget. Mer vänster, vi mot vida. Vi fattar. Vinika skadad. Du, dra bak Vinika. Du, dra bak Vinika. Vidar, kom tillbaka till oss. Ja. Kör här bland stenarna för att vi tar upp eldställningar igen. Vi kommer skjuta på dem och så backa. Skjuta på dem och backa. Ta upp eldställningar i höjd här. Ja. Vi har jättemycket träng. Bra. Går du upp till stenen där? Ja, kör du. Om du, tysken, stannar där. Titta neråt. Precis. Men ni kan se till att du kan se snett neråt här. Du har sidoskydd. Bra. Vi fick ut 3. Som sagt, vi kommer bara jobba bakåt långsamt. Här. Bra. Försök komma fram lite till. Så att du är på höjd med resten här. Chippy. Kommer du fram lite? Så att vi är på en linje. Ser dem. Finir! Klockan 9. Klockan 9 har vi fiender. Jag ser. Ja, de trycker upp här. De rör sig uppåt. Fan grabbar. Kan ni ge? Ja. Det är uppfattat. Går de upp där? Bra. Höger flanken, ni behöver falla upp här. Få med Chippy också. Chippy, kom! Skynda! Ja, återigen ner dit. Jag hade uppfattat. Avstånd. 20 meter. Uppfattat. Jo, det är det. Åh, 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 åh.
Rör oss här. Ja, vi backar. Vilka? Vilka? Ta med vidare och flytt baka. Nej, det är en. Det är lättare om man bara hilar med här. 4, 5, 6. Kom tillbaka, kom tillbaka. 4, 10, 13, 14, 15, 16. Magasin! Rörelseklockan 1! Chippy! Bra, du lever! Bra. Har du fått alla nu? Minika vidare, backa bakåt nu! Varför är inte de tillbaka? Kom igen. Backe. Kommer på linje här igen. Kommer skjuta lite på dem härifrån. Vi har sett i alla fall 2 eller 3 på vår högerkant. Jag tror vi skulle kunna slå dem där så får vi bort dem från den här battlen i så fall. Ja. Men i så fall får vi kraftsamla där. Precis. Vi gör bakåt göra en omfattning höger snabbt som satan, eller? Ja. Vi kör på det. Vinneka! Få med dig folk, vi kommer gå bakåt. Här, kom igen. Våra gamla eldställningar här. De försöker komma runt här. Vi har därför dragit tillbaka. Vi kommer anfalla ut tillbaka hit. De är inte så många. Okej? Okay? Vilken sida? Vi har 2 stycken som håller på att röra sig där nu. Ja. Friendlies eller fiender? Friendlies. Bra. Då kommer vi ju stärka upp dem. Okej, jag rör mig nu. Jag vet. Jag är bakom dig vidare. Vi kommer inte falla på den här helgen. Vi får köra för vi anfaller. Det är samma sak för dem. Nej. Jag ska dra på nacken för det. Sorry. Kan du fortsätta gå upp? Ja. Okej. Vi tog ut 7 pers här uppe. Vad ska vi göra nu? Ska vi bara hålla här uppe nu? Vi rycker framåt alltså till vår gamla position. Vi kommer ta oss dit. Yes! Gå fram, genomsök det här terrängpartiet, sen går ni upp på höjden igen. Nu har fler som kommer röda bakom oss. Mm. De har skött ut av Treas friendly fire liksom. Ja. De håller på att röra sig den vägen nu. Ja. Shit, spring upp dit. Vi har friendlies framför dem. Yes. Säg till det. Vidar och dem, ja. Yes. Som sagt, de håller på att ta sig dit. Ni försöker ju pusha den här vägen. Ja.
tanken är att... Vi måste veta att våra kommer från vänster. Ja, precis. Det vet de redan. Vi har folk uppe på höjden. Ni har det? Så, ja, Vidar och de står där uppe. Okej, okay, klart. Så att det måste vi... Precis. Det var därför jag skickade iväg honom så jävla fort. Vi kommer att försöka trycka igenom här. Sen går de upp på höjden igen. Så tar vi upp anställningen och så repeterar vi. Yes. Så, ja, antingen om du vill hänga med dem eller om du springer upp. Är de informerade? De är i stort sett uppe på kullen och de är informerade. Bra. Vi har för övrigt två stycken som, hur, som var med oss vår omfattning. Så de vet. Bra. Så vi skickade fram Vidar och en annan. Ja, precis. De tog ut 7 pers. Ja, precis. Medan vi stod och täckte med våra långdistansare. Skitbra. Vi kör på. Jag ska försöka ta upp på höjden så att vi har koll där igen. Jonsson, ser du till att de söker igenom terrängen där nedanför? Vi kommer här. De är lite längre fram här bara. Där har vi en röd också. Ja, så till att ta med. Kom upp på höjden sen. Tjena Jonsson. Hur mycket? Inga kvar där nu. Bra. Fan, det var kul ju. Så jag ser helt kört och sen har jag utskjutit en 3 stycken och bara, ah, förstärkning. Snabblad har funkat inte. Har någon där en snabblad du låg? Ja, kom hit. Jag har din ryggsäcken. Gör vad du fram. Ja, Minika, går du tillbaka till din position förut och vidare där. Kör vi precis som när vi började. All right. Gör du samma sak sen, att du kollar. Jonsson, tar du ungefär samma plats? Tysken, nu kör vi! Ser ut att vara utskjutna. 2 stycken. Utskjutna. Vi är röda i träsket. De kommer från spån, kommer från spån. Ta en annan väg, grabbar! Ta en annan väg! Jag varnade! Ta en annan väg!